Det påstås att Alf Nobel hade en revolver under sin kudde för att kunna kalla på hjälp om han blev akut sjuk. Den revolver som finns på museet anses ha ägts av Alf Nobel och lär ha fått den av hans affärsbekant J.V. Smith. Revolvern är tillverkad av Dean & Adams i London vid 1800-talets mitt.